Kristdemokraternas Pernilla Gunther hoppar nämligen av riksdagen efter Aftonbladets avslöjande. Deras granskning visade att Gunther var den riksdagsledamot som hyrt mest bil och det är skattebetalarna som har fått stå för notan. Hon ska sedan 2014 och fram till i våras ha hyrt bil genom sitt ämbete vid riksdagen till ett belopp av närmare 200 000 kronor. Och detta är alltså bil som hon använt både i tjänst och privat. Nu så väljer alltså KD-politiker att avstå sin riksdagskandidatur och lämna sin plats under återstående av mandatperioden.